är redo alla snöstjärnor. Nu ska vi träna med Valle. I'm a ski star. Halloj! Nu ska kroppen verkligen få jobba. Kroppen vill inte vara stilla. Den vill vara full av liv. Eller hur? Valle, kom! Hej! Oh. Snyggt! Du är redo, ser jag. Bra! Hej, hej! Åh, Hanna! Fantastiskt! All right, stora starka benmuskler idag. Nu kör vi. Och andas ut. En gång till. Långsamma knäpningar. Tyngden på hälen. Rumpan bak. Sug in magen. Härligt, nu kan vi det här. Läx lite tempo. Kom igen nu. Håller vi något tungt i handen, va? Yes. Du vinkar till Valle. Trampa. Härligt. Rätt isär. Tar vi lite lugnt igen. Andas in. Och andas in. Igen. Breda squats. Lugnt och fint först. Så samma sak igen. Knäna drar över tårna. Spänner rumpan. Yes. Lite tempo igen då. Let's go. Rännen ifrån berget, gibbar in i parken. Grönsvängar är min grej. Stoppa tricket högt över marken. Du kommer bara höra tjena polaren, hej. Värsta kicken och kicken sitter. Gibba grabbar, backside twist. Du vet att jag är king. Sista. Trampa. Kom ihop. Lite dance break då, hörni. Hopp ut. Ah, vilket ös, hörni. Bra tränad. Jag vill köra en gång till. Men Valle, vad gör du för någonting? Ah, hämta vatten. Man glömmer lätt att dricka vatten. Så Valle, vill du ha lite? Nej, men Valle dricker och äter ju inte. Nej, han får ju sin energi av barnens kramar. Ja. Åh, musiken. Alltså musik hjälper kroppen när man tränar så. Ja. Ja, nu vill jag köra. Kom igen. Bort med vattnet, på med musiken. Ladda upp. Så kör vi. Andas ut. En till. Hittar vi tillbaka till tekniken. Tyngden på hälen. Yes. Ja, jobbar vi upp tempot igen. Jupp. Tryck från hälen. Yes. Mycket bra. Två till. Tryck på. Upp och trampa. Härligt. Rätt isär. Underbart. Lite andning igen. Armen upp. Andas ut. Redan träder ner. Lugnt och fint. Hitta tekniken. Knäna över tårna. Kontroll. Stark. En långsam till. Sen jobbar vi upp oss igen. Sätt fart. Mm. Oh, orkar vi fyra till? Fyra. Starka ben. Två. Trappa.
underbart. Ihop. Har vi ett dance break då? Hur coola kan vi vara? Fantastiskt! Oh, hörni, sträck ut kroppen nu ordentligt. Sträck ut som snöstjärnan åt alla håll, upp på tårna. Oh, kom in i mitten och ge dig själv en stor kram. Ta hand om er, ut och lek. Eller klicka igång igen. Hejdå! Hejdå!